Hej då, skaka hiss. Jag testfilmar med min iPhone 6S Plus. Första hissfilmen på min födelsedag. Och sen ska jag åka med skola. Otis. 2000H. Kommer den här. Jag har fått låna en nyckel. Vi ska bara åka ner. Skaka. Otis. 2000H. Det är 1995. Ska vi se här. Jag har så dålig film. Men jag ska undra vad du köper. Ja. Se om detta är rätt då. Var det inte den denna nyckeln? Du kan ta den, tack. Ja, det här är en nyckel. Otis. Jag ska se om det är denna nyckeln jag ska ha. Titta. Ska du ta den? Ska jag ta den? Jag kan ha den sen. Otis, det är så hårt. Verkningsvis är det så här fint, typ. Fina moderna med iPhone 6S Plus testfilm. Från 3. Hör det? Det är så mycket grejer. Hör det? Fläs i kallen. Vi byggde 1995. Vi ska inte åka två. Vi ska bara åka till tvåan. Och där är klassrummet. Vi får väl inte över bara i alla fall. Min iPhone 650 som mjuk och fin Otis. Kindlarna, och innan var det Otis. En nybyggnad för 3 och 1 från 1995 och sedan 1896 från 1992. Läskallning. Så, där ute finns det en namn. Det är fint.